Jag ska ju erkänna att det var svårt i början av min och Daniels relation med det här. Den är inte fin. Nej men alltså det är inte fint. Jag har liksom, jag kunde typ inte sova i natt för jag bara låg och tänkte så här hur jag kunde få det att funka. Kanske hyra ut vårt boende. Ja, vi känner extremt fasta nu. Det känns skitbra, vi är superpepp. Välkomna till en ny vlogg som påbörjas med Sveriges nationaldag. Vi har aldrig firat den, men i år kommer Daniels familj hit och vi ska fira Sveriges nationaldag. Och jag är så mäktigt stolt över hur jag och Daniel lyckades få till. Vi blir runt 15 personer och vi lyckades få till jättebra. Här, kolla. Vi dukade upp lite långbord här. Mysigt. Jag tror jag ska skriva så att ni är väggarna. Ja. Så där vid långbordet. Ja. Och här har vi om folk vill sitta i skuggan eller har det bara mysigt. Man sitta här. Förberett med grillen. Vi ska grilla ikväll. Jag ska ställa fram fästingmedel och solskydd så att folk kan smörja sig med det ena och det andra preparatet för att slippa få obehagligheter. Hallå. Välkomna hit. Tackar. Går det bra, älskling? Det tycker jag. Så kolla. Ajed, vill du säga någonting till kameran? Härlig dag. Tillsammans är ett jättehärlig sällskap. Ja. Ute i naturen. Tack så mycket, Mali. Tack, Ajed. Titta, Malin kan du kyska dansa. Nej, men vilken kväll. Oj. Vilken kväll. Jag är helt slut. Klockan är inte jättemycket. Alltså, den är 7:20. Men jag är helt slut. Oh, vi var så väldigt många människor. Och det var så kul. Det var jättemysigt. Det kommer ju alltid fler än vad som är tänkt. Men så är det ju med familjen. Och jag älskar det. Jag har ju verkligen... jag ska ju erkänna att det var svårt i början av min och Daniels relation. Med det här superspontana. Och att liksom antalet som kommer kan ändras. För jag är väldigt så här: okej, vi blir 8 personer. Dukar för det, lagar mat för det. Men jag har ju verkligen lärt mig nu att det blir vad det blir. Jag har ju varit inne på det förut. Och nu var det verkligen så här. Nej, men det kom så många fler från familjen än vad jag visste skulle komma. Och det är så härligt när man inte längre blir stressad av det, utan att man bara ser det fina med det och kärleken i det, och får träffa ännu fler människor än vad man hade tänkt att man skulle få träffa. Det var jätteroligt. Och Danis syster berättade om en nyhet att hon ska flytta till USA. Och jag blev så ställd. Grejen är så här, jag vet, de har liksom pratat om det här för att hennes man har ett jobb som är i USA. Men när de berättade att så här, de ska flytta, de flyttar i höst. Jag började gråta. Men jag är jätteglad för deras skull. Och det är en jättehäftig grej. Alltså, eftersom att han och de flyttar dit med jobb, så kommer det liksom, hans företag kommer stå för liksom boende och skola för barnen och allting. Men
samtidigt, alltså bara ur ett egoistiskt perspektiv, så känns det så tråkigt. Alltså jag saknar henne så himla mycket. Det är liksom, det är 2 år som de kommer bo där, minst. Alltså det kan bli förlängt. Såklart kan man ju åka och hälsa på och så, men det är inte samma sak. Men ja, så det var lite speciellt. Jättekul. Men nu är det helt slut. Jag ska nog sätta mig och äta lite mer, för att det blir så när det är mycket folk och jag vill att alla ska vara glada och allting, så jag åt inte jättemycket. Men vi dansade efter att Daniels syster berättade om nyheten och USA, och hur som helst så valde vi att dansa bort det. Så jag satte på min persiska musik och öppnade upp dansgolvet här på altan, och det var bara så härligt. Alltså jag älskar Daniels familj så mycket. Hur som helst, nu har Daniel tagit med Leo och hans kompis och har stuckit iväg och spelat fotboll. Så jag ska typ sätta mig i soffan nu och bara titta på någonting mysigt och äta potatisgratäng. Och bara... Så ses vi imorgon. Men det kan be er om att göra innan det blir imorgon, det är att gå in och prenumerera. Om ni inte redan gör det på min kanal så blir jag jätteglad. Så in och prenumerera. Och så ses vi imorgon. Alltså den här skulle man faktiskt kunna ta bort, för den här använder ju inte vi. Så kan den här vara lite mer så. Vi är klara hos tandläkaren. Berätta hur det gick, Leo. Bra. Du syns ju för sig inte. Otrevligt. Så. Bra. Ja, det gick bra. Leo är grym. Vi var tvungna att kolla för att hans... Jag var grym för jag satt i en stol. Gick exakt. Leo, ja, men visst. Men om jag hade behövt rycka ut hade jag varit rädd. Ja, men du behövde inte rycka ut. Vi var tvungna att göra en extra koll och ska fortsätta med det varje halvår, för att Leos hörntänder har suttit så högt upp, eller de har liksom inte... Ja, men hon sa att de hade kommit ut mer nu och kommit ner lite grann, så det såg bra ut, för att det som var, som de sa sist, vilket var lite tokigt att de ens säger det där och då, kanske var att, så här, att då behöver man kanske rycka ut tänderna så att de får ge plats. Men de hade glidit ner fint nu. Nu ska vi fira det här tandläkarbesöket med McDonald's lunch och glass. Bästa. Det är lördag. Och vi har fått klädseln. Vi fick klädseln igår. Men jag filmade ingenting för att... Nej, men alltså jag var så missnöjd med färgen. När man liksom tittade på den bara tyget så som det var, så var den liksom okej. Men sen när vi liksom har klätt in hela soffan så bara... Det är inte fint. Det är inte fint alls. Det är inget fel på färgen. Men det är inte färgen vi valde. Eller alltså när vi kollade både på mobilskärm och dator. Eftersom att färgen kan ju liksom... Ja, men ni vet, det kan ju skifta från när man kollar på olika mobiler eller på dator och alltihopa. Och färgen vi valde var typ blågrön. Petrol, typ. Och jag kan säga att färgen som vi har på vår soffa nu är inte det. Den är jätteblå. Och den är inte fin. Nej, men alltså det är inte fint. Jag har liksom, jag kunde typ inte sova innan, för jag bara låg och tänkte så här hur jag kunde få det att funka. Färgen är fin. Men den passar inte i vårt hem. Den är väldigt liksom kall för det första, och vi har väldigt varmt i vårt hem. Och men ni förstår. Jag trodde liksom att det skulle vara lite mer så här blågrön. Som tavlan där passar in. Jag tycker inte att det blir liksom inte bra. Det är fel. Liksom. Ja, vi får se. Den är ju väldigt skön i alla fall. Vi får testa. Jag, som sagt, jag kommer behöva köpa lite nya kuddar. Jag tänker att vi köper kuddar som går lite mer i det här ljusa, turkosa och kanske lite beige. Och få in det så. Är trappen klar? Ja. Nej, alltså man kan ju se in under den fortfarande. Men, men vad, hur snabb var inte du? Jag vet att du sa att det skulle gå snabbt, men jag trodde ändå att det var lite överdrift. Nej. Oj, vad fint! Får flytta på de här krukorna sen, de står ju lite i vägen. Gud, vad fint! Nu kör jag sneak
variant. Jag körde inte hela vägen ut här. Nej, men det behövs inte. Kolla. Kolla vad fint, vad duktig han är. Du är så duktig. Äsch. Alltså. Den här. Nu är det jättemotljus, men alltså det här kommer ju bli jättemysigt ställe att sitta på sen. Då har ni köpt markduk också och påbörjat. Så att själva liksom firepit-grejen äntligen blir av. I slutet på sommaren kommer vi sitta här med en firepit. Ja. Det kommer vi. Och dräneringsrör som kommer gå här. Så himla fint. Vi ska hem till min bror. Den tidig middag, klockan är 4. Passa på i det fina vädret. Jag har börjat vänja mig lite vid soffan. Idag. Men alltså jag har kollat på bilder och liksom tänkt att ja, men får jag bara in lite mer ljust och beige då. Men jag tänker så här, jag ska fixa lite innan vi drar. Men ni kan ju få följa med en stund på middagen. Där borta också. Sen har vi en dag imorgon också. Då ska vi fixa massa. Det är nämligen så att vi har... Men gud, vi har fortfarande inte berättat om våra sommarplaner. Jag känner att vi behöver typ snart ta och berätta om våra sommarplaner. För att det vi har tänkt är att vi ska... När vi är iväg på vår semester så ska vi kanske hyra ut vårt boende. Det är skitläskigt. Men samtidigt så tänker vi så här, det är faktiskt en jättebra peng. Och ja, så vi har en hel del att fixa inför det. För att då vill vi liksom fixa... vissa saker som, vilket är bra, för då får man liksom rumpa nu så att säga, saker som ni vet man blir liksom lite så här, saker som är provisoriska men så blir permanenta, provi permanenta, ordet som alla husägare eller stugägare borde känna till, provi permanent. Ska jag hälla den där över min tvättspetsen eller? Ja, det närmar sig ju. Ja, jag menar det. Min bror här så sparat en flaska champagne sen du var 29. Jag fyller 29 eller 28. Ja. Den har vuxit fast där. Det är för fett i omhänderna. Hallå, en handduk. Ska jag ta en handduk, vänta. Söndag. Här sitter jag och dricker järva med eller lite isbitar för den blev för varm. Vi fastar idag, Daniel. Kan du inte berätta om Alexandras min när du sa att berätta om din revolutionär, för du var så himla stolt också över din monsterfasta. Ja, okej. Okay. Så vi ska ju köra en 3 dagars fasta. Så att jag var så här, ja, Dan, men jag sa inte 3 dagars, utan det var så här, ja, Dan, ska köra en fasta nu. Det du känns så skitbra. Vi kör extrem fasta. Ja, vi kör en extrem fasta nu. Det känns skitbra, vi är superpepp. Och Alexandra, min brors flickvän igår, hon bara, ja, oh, men gud vad kul, berätta. Och jag bara, okej, okay, dag 1, då får vi bara dricka vatten eller liksom te eller svart kaffe. Dag 2, hon bara, okej. Okay. Jag bara, dag 2, då får vi äta gröna grönsaker, typ gurka och broccoli. Hon bara, men va? Jag bara, ja, och dag 3 då får vi äta typ morötter, avokado. Hon höll ju på att garva ihjäl sig. För hon tyckte inte att det var en fast. Hon bara, det är väl ingen fast när man får äta avokado. Nej, nej. Nej, just det, jag sa ju också så. Jag bara, vi är lite inspirerade från Robinson och tänkte köra en Robinson fasta. Leo har haft fotbollsmatch. Jag ska vattna mina blommor lite. Kolla vad många jättevalmos. Nu är det dags för markduk. Det blir kul. Vi är stenar. Vi har inte såna där piggar som man köper. Det är det här. Ja. Hämta så lägger vi på.
jag behövde hämta upp lite mer sommarkläder. Eller inte mer, men mina shorts. Jag har legat nere i källaren. Så nu var jag nere och hämtade dem. Jag tänkte att grejen är så här, vi ska typ ta kvällen snart. Vi fastar ju som sagt idag och jag är inte van att göra en sån här 24 timmars fasta. Men så jag är ganska low energy just nu. Så jag ville bara sätta mig i soffan typ och titta på tv. Imorgon får vi äta typ gurka och paprika och broccoli typ. Så det blir riktigt nice. Jag har nog aldrig suktat så mycket efter gurka och broccoli. Vänta, vet de inte vart vi ska resa? Nej, vi har inte berättat. Vart ska vi åka i sommar? Italien. Ja. På kontoret. Jag har gjort ordning min lunch. Som sagt, vi gjorde ju en fasta igår. Så nu var det typ 38 timmar sedan som vi åt. Jag drack för lite vatten igår. Classic mistake. Och ändå var jag på Daniel. Men jag var helt övertygad om att jag drack tillräckligt. Men nej, jag fick sån huvudvärk på kvällen igår. Så att det var liksom... Ja. Men hur som helst, idag mådde jag bättre. Även fast jag inte åt mig. Jag har druckit liksom mycket. Lunchen för idag. Det är lite broccoli, gurka och paprika. Men okej, så här är det. Det är lunch. Jag är ensam på kontoret. Jag har typ en jobb-jobb-grej kvar att göra. Och sen så ska jag fixa med lite grejer och bland annat kolla boendet. Vi ska ju alltså till Italien i sommar. Jag har typ bestämt när vi ska åka. Men inte riktigt bestämt när vi ska komma hem. Vi ska gå på ett bröllop 22 tror jag, juli. Så ja, det är väl då vi vet att då behöver vi vara hemma. Hur som helst har vi tänkt att vi ska boka boende för de första nätterna kanske i Italien. Eller så gör vi inte det. Vi har inte bestämt oss. Vi har inte bestämt oss. En del av oss vill ju boka hela resan. För då har man liksom en tydlig rutt. Det är enkelt att förklara för Leo. Och man kan liksom göra en liten karta. Men en liten del av oss vill inte boka för mycket. Utan vill kanske bara boka första dagarna. Om ens det. Just för att man ska kunna bara gå på känsla. Att, ja men den här staden var fin. Här vill vi bo. Det enda som blir jobbigt är då om man inte hittar något boende. Då kan det ju bli väldigt dyrt. Jag vill ni se förresten, min bror har målat klart i matsalen. Ni får ju bortse från allt som är oklart. Men kolla vad fint. Jättefint här. Vi avslutar för idag. Jag är jätteglad att ni har tittat hela vägen hit. Ta hand om varandra och er själva så ses vi snart igen. Puss och kram.